Erik. Första vad Erik. Ja, finns inte. Finns inte. Första vad natt. Sen ett T. Vi kan göra så. Det kanske funkar. Öppna den helt, ja. Nej, det går inte. Absolut går inte. Det går inte. Slå. Andra sättet går inte bra heller. Kom igen. Jag vill gå på det. Ja, för mig. Ta mig själv. Vad är det? Sen. Erik. Där igen. T-I. T-Erik. T-Erik. Nej, igen. Vänta lite. Nu finns det inte längre. Men natt. Ja. Men det finns inte, Olli. Skriv det. N-A. Nej, inte med nattare. Ett ord. Ja. Nej, vänta. Inte så. Nej, den är borta igen. Det finns inte, Olli. Ja, men skriv natt. F. T. Stavar vi det så innan? Erik. Mellanslag. Avadan. A-B-A-D-A-N. Ja, detta kommer jag ihåg. A-B-A-D. Det kommer jag ihåg. Abad. Finns det inte? Nej, jag är rätt sluta. A-B-A-D-A-N. Vänta nu. Ali, vad ska ni söka på? Sen jag sa det. Vad sa du? Det är lite. Men alltså jag tycker det är lite då att du inte uppfattar detta. Jag kan inte.